Hej allihopa och välkomna till en ny video. Jag la upp den video som jag spelade in för 2 dagar sedan, i onsdags alltså, den la jag upp idag. Och då sa många såhär, men nej, den hade ju varit för kort och att ni ville att jag skulle spela in mer liksom, att det var lite kort. Och jag håller med om att det var lite kort, för den vart bara 4:35 tror jag. Och jag brukar alltid lägga upp vloggar som är minst 8 minuter. Så den här var väldigt kort. Och idag har jag inte vloggat för klockan är redan 7 på kvällen. Men jag tänkte att jag kan ju påbörja och vlogga lite. Jag har fixat hela dagen, så jag är helt osminkad och ofixad och jag har inte ens på mig BH. Idag har jag ringt och fixat med bredband, så att nu har vi wifi här så att jag kan liksom ta hand om min blogg och YouTube och allting som jag ska göra. Det är därför vloggen jag gjorde i förrgår kom upp först idag, fredag. Jag spelade in den i onsdag så den kom upp idag, fredag, för att jag har inte haft någon wifi, men nu har jag wifi så det fixar jag. Sen var också Jeppe och jobbar idag. Och hans pappa var här idag och hjälpte mig lite. Så visst vad han hjälpte mig med, för att han hjälpte mig här i badrummet nämligen. Nu får ni se också. Här är vårt badrum. Så här har vi, alltså, liksom, med, här har jag smink och här har jag lite så här hårfix och ja, Jesper också grejer där i. Och sen så har vi här, och vad jag har fått hjälp av, just det, ska vi se klart, herregud jag är för stressad. Här har vi lite handdukar, här har vi lite handdukar utrymmet med, torktumlare och tvättmaskin, och här har vi dusch, och här har vi toalett. Så det Jespers pappa har hjälpt med mig idag är att vi har köpt såna här grejer från märket VIP, och det är, det här är en tvålhållare, så här har vi borrat hål, dock så behöver man en betong, det var tydligen betong här så det gick inte. Men den här är i alla fall en väggfäst tvålhållare, så vi kommer sätta upp tvålen så att den kommer sitta på väggen. Så fick jag hjälp att borra de där hålen, nu gick det ju inte eftersom det var betong dock. Men också så fick jag hjälp som den här toaborsten, också från märket VIP. Den här, ja, den är ju i läften, så jag fick hjälp att borra upp den, och så fick jag hjälp att borra upp den här. Så här kan man sen när man har fler toarullar sätta dem så sitter de så. Vad vi sa, att om vi vill ha så mycket som det går väggfäst, för om det sitter på väggen, då är det så lätt att liksom göra rent, för att det blir dammigt så snabbt i badrum. Som till exempel på handfatet, då är det ganska skönt att tvålen sitter på väggen, och då är det bara att liksom torka av, då kan man torka av den varje dag utan att behöva flytta massa saker. Samma sak med dammsug och sånt, för jag tappar alltid massa hår när jag borstar håret. Eller om det blir dammigt eller man tappar någonting på, ni vet, man måste städa ofta i alla fall i ett badrum för att det ska hålla sig fräscht. Då är det också klart att då den här sitter på väggen. Samma sak, toaletten sitter också på väggen så att man liksom kan dammsuga under utan att man behöver flytta massa. Så tänkte vi. Vad ska vi se? Jag ska visa er lite hur det ser ut här, vad vi har hunnit gjort hittills. Så den här byrån, det var den jag satte upp i min förra vlogg som ni såg låg på golvet här innan. Så den blev så här. Så jag satt lite ljus här. Och byrå, skor, och sen här bakom har vi garderober. Så här har jag hängt upp ytterjackor och sånt. Och här, det här skåpet har vi ingen ordning på än. Men det här ska bli ett städskåp. Så här har vi, så man kan hänga kläder på när man har tvättat. Och här har vi en med skor i. Och den tänkte vi hänga här på dörren så att man sparar plats. Sen har vi en brandsläckare här. Och här nere har vi en brandfilt. Och det ska jag säga är jätteviktigt att ni andra, att ni tänker på det, ni som ska flytta snart, så att ni har brandvarnare i taket, vilket vi också har, att man har brandsläckare och brandfilt och allt sådär, för man vet aldrig när olyckan är framme. Förhoppningsvis behöver man aldrig använda det, men om man skulle behöva använda det så är man jätteglad, menar jag, för att man har det när man behöver använda det. Så här är köket. Så jag har precis kommit hem, så jag tänt lite ljus. Så här ser det ut nu, jag vet inte riktigt hur vi kommer ha allting sen. Men det här är hur det ser ut nu. Vi har typ ingen mat hemma. Alls. Så det här är vår kyl. Och vi har den här cashewmjölken. Det är ny från Alpro och den är jättegod. Vi har matkrädde. Den här vienäsåsen är vegansk. Supergod. I recommend. Så har vi vegansk ost. Den här chokladen är vegansk. Det är mörk choklad. Det är därför den är vegansk. Och vi har en Pepsi och den här smöret är vegan så det är jättegott. Så den ser ut så. Och sen så har den veganmärkningen där så det är också tips. Och så har vi crème fraîche och sånt där. Alltså vi har ingenting så vi måste gå och handla för att jag är jättehungrig. Klockan är 7 på kvällen och ja, jag vet inte. Det finns bara chokladbollar hemma. Och här så har vi som vardagsrummet ut just nu. Här har vi massa byggegrejer.
Här är vår soffa, det var den vi köpte på IKEA. Här har vi bord och liksom ljus. Och viktigt när man har marmorbord är att man har såna här som man sätter glaset på, för annars blir det fläckar. Sen här har vi tvn på en bänk. Och är bänken inte färdigmonterad, utan det ska vara dörrar på den också. Och även den ska vi hänga upp på väggen, så den ska vara vägghängd. Och tvn ska också hänga på väggen sen. Men det tar vi sen. Och sen här är vårt sovrum. Så här ser det ut just nu. Vi har inte hunnit så långt här heller. Men här är liksom, sängen är jättestor och vi har köpt ett dubbeltäcke. Jättemysigt. Lite ljusstakar. Och nattduksborden här, en sån här står på Jespers sida också. De är från IKEA. Och sen, vi har ingen lampa här inne, det är därför det är mörkt. Här är mitt skrivbord. Så här har jag tänkt att här ska jag lägga, här kommer vara mitt kontor liksom. Så här har jag lagt lite sladdar och hårddisk och sånt. Och här har jag ännu inte hunnit lägga någonting, för den här satte vi upp idag. Jag fick hjälp av Jespers pappa med det också. Att jag har varit med Jespers pappa idag och fixat massa. Men vet ni vad jag ska visa, vad jag precis har varit och köpt? För ni vet att i början av sommaren gick min dator sönder. Och den där datorn som ligger där, den är faktiskt min pappas. Och jag får inte låna den mer, för han måste ha den för att betala räkningar. Men jag har varit och köpt en iMac. Och den ligger här i. Så, men det ska vi fixa när Jesper kommer hem, för det får han hjälpa mig med. Och sen har jag köpt en kaffemaskin, och den ska vi öppna nu. Från Mocha Master. Jesper vet inte om att jag har köpt den, men jag vet att han vill ha exakt den här som jag köpte. Så jag tror han kommer bli jätteglad när han kommer hem, och så får han se den. Och han kommer bara, åh, har du köpt den? Jag kommer bara, yes I have darling, you're welcome. Så vi ska så packa upp den nu, för Jesper slutade jobbet 18:00, så han kommer väl hem när som helst. Nu smsar han säkert. Så vi packar upp den här och sen så får vi hoppas att min sambo blir jätteglad helt enkelt. Så nu öppnar vi upp Mocha Master. Kolla vad fin den är. Vad roligt. Men var ska jag ha den? Vi har ju dels det här, för här har vi uttag. Den kan stå antingen här. Och här har vi ju också uttag, men där vill jag att den där ska stå. Vi provar först att sätta den där, tror jag. Eller? Var ska frukten stå då? Vi provar. Frukten kan stå där. Mm. Vad tycker ni? Kolla här. Står den bra där? Den kan få stå där så länge i alla fall. Så nu väntar vi på att Jesper kommer hem och så ser vad han tycker om den. Skulle vi fixa lite mat, om det går. Vi får kanske gå och handla. Och sen så tar vi upp datorn. Spännande! Och jag är jättetaggad på den här datorn. Jag ska äntligen få en dator som kommer samarbeta och fungera med mig. Förhoppningsvis. Jag ändrade om. Så får det stå snett. Det blir fint. Nu är vi på butiken och jag har min kille här. Och chips. För vi ska fixa middag. Och han blev glad för kaffemaskinen, eller hur? Han blev faktiskt det. Okej. Nej, den här. Där. Jo! Vi kör nu utan barbecue och testa med bilar. Vad är det då? Det är chicken. Ja, det ser ut som chicken. Vad står det på? Nej, för det är ju faktiskt inte kyckling. Nej, utan det är oomf, vilket är soja. Vad sa du? Är det... Nej, men vi kan väl köpa en sån. Jag kan ju, måste ju äta... Vi måste ha en sån. Du måste också äta såklart. En sån. Vad sa du? Oomf. Så, nu har jag varit och handlat. Så nu kan det här tomma kylskåpet egentligen få någonting i sig. Kanske vi ska göra det då. Den här är vegansk, so I can recommend. Det var någon sallad, men det fick bli så idag. Vi gjorde det så snabbt det gick. Yes. Och
Där såg jag fan förbi. Så det blev bara sån här staket potatisar som man kör i ugnen som redan är färdiga. Och veganska biffar. Som vi bara stekte till snabbt. Så that was that. Och vegansk bea. Mm, gott. Och så ska vi kolla på American Horror Story. God morgon. Nu är det dagen efter igår. Vi kollade på American Horror Story typ tills klockan var 12 på natten och sen gick vi loss. Och nu är vi vakna och Jesper ska upp och jobba snart. Så att jag har duschat och han har gjort sig snygg. Yes. Och nu ska vi bereda han mackor till oss. God morgon. God morgon. Och jag ska prova den här yoghurten. Och se om den är god. We can always hope. Nu har Jesper åkt till jobbet. Vi har käkat frukost. Vi har kollat på ett avsnitt med American Horror Story. Det är det som är så himla bra med att han jobbar i butik. För då börjar han alltid klockan 10. Och då hinner man ändå ha så här mysmorgon typ, innan jobbet. Så att då man går upp klockan 8. Då har man ju 2 timmar på sig tills han börjar jobba. Då hinner man både göra sig i ordning och sitta i soffan och mysa och ha mysfrukost. Och... ah! Men i alla fall, det gör det inte. För det här är faktiskt en flyttvlogg och inte en vardagsvlogg. Eller kanske det ska bli en vardagsvlogg. Jag inte bestämmer. Det kanske blir en vardagsvlogg. Hur som helst. Datorn står där. Och jag är skittaggad på att öppna den. För att nu har jag ju faktiskt inte haft en egen dator sen... juni? Juli? Den gick ju sönder någonstans där. Men nu har vi i alla fall en dator här. Och den ska ju in på mitt nya arbetsbord som är här. Och den här datorn ska pappa få tillbaks. Den kan få ligga där. Och så är det dags att öppna den här. Det blir jättefint, titta! Här är mitt nya kontor. Vad fint. Så nu ska vi sätta i sladden. Och så provar vi. Alltså. Jag tror inte ni förstår. Hur skönt jag tycker att det är. Att jag nu har ett skrivbord. Och en stationär dator. För att jag har jobbat med min blogg. Sen jag var 16 år. Och nu är jag 20. Så 4 år alltså jag haft min blogg. Och numera. Sen ett år tillbaka. Sen jag tog studenten så har jag jobbat med min blogg. Heltid. Alltså det är det jag lever på och det är min blogg som har gjort att jag kan köpa den här lägenheten till exempel. Så att jag jobbar med min blogg heltid. Och sen nu har jag ju börjat med YouTube. Jag är ju inte särskilt stor här på YouTube än, men jag bara en som att jag skulle bli det. Men jag tycker det är kul att göra YouTube. Blogg tycker jag, det är kul att blogga, men jag tycker att YouTube är roligare. För att jag tycker det är roligare, jag tycker det är roligt att redigera videos. Jag tycker det är jättekul att redigera videos, så det är nästan därför jag tycker det är roligast att göra det. Och sen också att jag tycker att ni är så himla bra på att kommentera och liksom... Det är kul att man ser att det liksom, det går, det händer någonting här. De kommenteras på bloggen också, men YouTube, jag tycker YouTube är kul verkligen. Och sen Instagram och allt där. Men i alla fall, det jag skulle komma fram till att jag jobbar ju med mina sociala medier. Så alltså Snapchat, där heter jag Ellen Farnström. Precis här som på YouTube. Bloggen heter fitspiration.com eller .se. Och sen har vi, ja, YouTube. Mitt tredje sociala medie. Och det är ju Ellen Farnström, eller Farnström, precis som på Snapchat. Och eftersom att jag jobbar med det heltid, då är det liksom, jag jobbar ju hemifrån, jag kan jobba ute på stan. Jag kan egentligen jobba lite vart som helst ifrån. Men... just det här med att ha en plats, här sitter jag och jobbar, tycker jag ska bli otroligt skönt. För annars har jag suttit med min bärbara dator, eller min pappas bärbara dator nu på senare månader då. Suttit, jag har kunnat sitta i sängen och jobbat, jag har suttit ute i soffan och jobbat. Jag har suttit vid köksbordet och jobbat. Alltså det är liksom jobb överallt. Men nu, om jag har en plats, här jobbar jag. Och det är bara här jag jobbar. Sen när jag sitter i soffan och kollar på film, då sitter jag och tar det lugnt. Då jobbar inte jag. För det är det som är när man jobbar med bara sociala medier. Det blir liksom så här, man kan inte riktigt koppla bort någonsin, känns det som. Utan man har det liksom alltid så himla nära till hands. För jobbet är i telefonen. Och liksom, det blir liksom aldrig någon riktig paus. Särskilt också som man håller på och bloggar. Då är det ens liv man ska fota. Så det finns ju ingenting som heter egentligen
helg, ledigt liksom en hel dag så. Det finns inte att jag skulle åka utomlands på semester och ta det lugnt en vecka, för att jag måste ju fortfarande hitta bra wifi. Det är inte lätt när man är utomlands. Och man ska hitta, man liksom, man ska ta bilder hela tiden, fast man kanske är där för att slappna av. Så det märker jag när jag var utomlands med mina tjejkompisar till exempel. De var ju där bara för att slappna av. Men alltså jag var ju där, jag var ju tvungen att jobba också. Och det är väldigt, det är bra på så sätt. Det är ett lyx att kunna jobba så att jag faktiskt ens kan ta med mig mina grejer och jobba även när jag är utomlands. Men bara, hallå, du kan jobba från hela världen. Det är hur grymt som helst. Jag är jätteglad och tacksam att jag har fått den möjligheten. Men också är det att man får aldrig någon riktig paus. Och då, om jag har ett skrivbord, vet jag, här sitter jag och jobbar. Där i soffan så har jag mysigt med min pojkvän. Här jobbar jag. Och då är det så här, bra. Och jag är så glad att jag ska få ha den här arbetsplatsen. Jag är så glad. För här, här är mitt kontor. Den här lilla delen här. Jag ska släppa det här nu, ni kanske tycker jag är jobbig. Men det jag vill säga är, jag är väldigt glad och tacksam att jag får ha det här jobbet som jag har. Och att jag kan sitta hemma och jobba. Men att jag har mitt kontor nu. Nu kopplar vi in datorn. Så nu har jag fått igång datorn. Så jag håller på att, här är de jag har köpt. Så här håller jag på att ladda ner Final Cut Pro igen, där jag redigerar mina videos. Den där som jag brukar redigera bilder i ibland. Och iPhoto. Och sen är det väl bara att köra igång med datorn och jobba. Jag ska skriva blogginlägg. Men medan den här installerar så ska jag gå och föna håret. Och typ ta på mig mascara så att jag ser ut som jag har några ögonfransar igen. Så that's what's up now. Det vart lite fel, eller det vart inte fel, men jag skulle prata med er om den här grejen med guldhjärtat. Jag skulle bara säga så här: jag har blivit nominerad till guldhjärtat. Vad kul, typ så. Men jag blev jättekänslosam. Jag hoppas att ni har sett den videon, men jag bara grät och grät och grät. Om ni inte har sett den så länkar jag den. Men jag grät. Och det var liksom som nu när jag satt så redigerade den nu på en gång. För jag bara, den här blev för lång för att jag skulle kunna ha den i min vlogg som jag filmar med nu. Så att jag bara, men då gör jag det som en egen video, bara lägger upp för sig själv. Så då gjorde jag det. Och sen nu så sminkar jag mig, för jag bara grät så mycket. Så jag bara, jag sminkar mig så kan jag inte gråta mer. Så nu har jag sminkat mig. Och redigerat videon och laddat upp den. Och nu sitter jag här vid min nya arbetsbänk och tittar på Vilma. Och så kommer min mormor och mamma och min syster snart hit. För min mamma och syster, de var här igår och fick se hur vi bor. Men mormor och mor har inte fått se hur vi bor. Så nu kommer mormor hit. Och jag vet inte om jag kommer nog inte filma när mormor är här, tror jag. Jag tror inte det. Det kan hända, eller så händer det inte. Och sen ska jag träffa Malin, och sen så ska jag och Jesper, när han kommer hem från jobbet, och gå storhandla. Och då kommer jag avsluta den här vloggen, för att jag har lovat er att jag ska göra en storhandla med mig-video. Och då så, det får jag göra idag, så att jag kommer spela in en handla massa mat med mig senare ikväll. Så den kommer i veckan. Låter det bra? Yes, it does. Så nu har mormor och mamma och Tilde gått hem. Jag filmade ju typ ingenting därifrån för att, jag vet inte. Jag ville bara inte filma när mormor var där helt enkelt för att vi skulle umgås. Och nu kommer Malin hem till mig. Och ska också kolla på lägenheten och se hur vi har det och hänga lite. Ja, Jesper jobbar ju ändå så att jag är ensam. Så att jag bara, jag vill ha sällskap. Kom hit när du slutat jobbet. Så nu kommer hon. Men hon hittar inte. Så jag ska gå dit. Jag tror att hon står med bilen. Och så hjälper jag henne att hitta till porten där jag bor. Jag vet att det här är en flyttvlogg. Och att det här inte har med flytten att göra, utan det här är liksom vardagsvlogg. Men det blir lite vardagsvlogg i flyttvloggen helt enkelt. Jag hoppas att ni okommer det. I min förra flyttvlogg tyckte ni att den var för kort. Så jag räknar med att, för att inte den här skulle bli så kort, så måste jag ju filma mer liksom. Där borta är hon. Blev du rädd? Ja, jag trodde du skulle komma från det där hållet. Hej, hej. Welcome. Ja, Malin har köpt en inflyttningspresent till mig. Titta! Jag vill ha cred för presenten. Har du slagit in dig själv? Ja. Oh, you're awesome. Det här är fördelen när man har en vän som jobbar på att servera. Då får man sådana här fina paket. Vilket ska jag börja med? De hör ihop, så att börja med det där. Störst går först. Det behövs alltid. Ah, men det behövs faktiskt. Tack! You're welcome. Det är såna här som jag kan ha när jag ska baka socker.
du. Thank you, darling. Får jag väl ta det då? Ja. Eller hur, jag bara skickar tillbaka det till dig. Oj, vad mygga. Ja, men det är annars så fult inslaget. Åh, jaha, så man kan sätta lock ovanpå dem. Mm, så ska jag hålla på med folien. Det är lock till dem. Det där är faktiskt väldigt fina bakskålar också, Ellen. Mm, tack. You're welcome. You're the best. Well, I try. Hey, you're succeed. Yes, well, thank you. Nu har Malin gått hem och klockan är snart 6, vilket betyder att Jesper slutar jobbet typ nu. Så nu kommer han komma hit och hämta mig och ska vi åka och storhandla. Och därför avslutar jag den här vloggen nu. För jag ska använda den här kameran och det här minneskortet till att filma den här handla med mig videon. Storhandla med mig. För att nu ska vi till Maxi och handla massa mat. Så vi ses helt enkelt i nästa video. En handla mat-video. Och ni tyckte den här videon var bra, så jag gärna trycka på tummen upp. Prenumerera på min kanal. Kanske lämna någon kommentar om ni känner för det. Annars ses vi i matvideon. Så till next time. Ha det bäst. Hej då!